Nu står vi utanför Solbrännan, Österskärs egna pärla. Jag heter Theodor och det här är Mat i Österåker. Den restaurang vi ska besöka idag ligger i vattennära området Österskär. Här finns det flera fina vyer ut mot havet. En av de platserna är Österskärs havsbad, som vi hittar bara några minuter från Österskärs station. Denna strand drar hundratals människor varje vecka. Och det är här vi hittar Solbrännan. Denna pärla startades 2009 av Britt Ehrenström och har sedan dess serverat hungriga gäster klassiker från det skandinaviska köket. Idag kommer vi möta henne och få se runt i deras kök. Ja, jag heter Britt Ehrenström och är vd och grundare utav Solbrännan restaurang och café. Jag är Åkersberga-tjej från Österskärs-tjej från tidernas begynnelse. Så jag har liksom alltid haft mer eller mindre bott här ute, men haft verksamhet. Och i och med att Rödlöga fanns här så det var inte aktuellt med någonting annat egentligen. Och det här fantastiska stället kan man väl inte byta ut. Ja, först och främst så är ju den här fantastiska miljön som funkar både sommar och vinter. Det är fantastiskt fint såna här sommardagar. Då är det ju unikt. För vi är ju ändå mitt ute i skärgården fast vi är på fastlandet. Man kan ta tåget från stan om man vill komma hit på 45 minuter. Så kan du vara här från Tekniska högskolan och det är ganska unikt. I huvudsak svensk, skandinavisk. Sen kryddar man ju upp med lite andra kök ibland också. Men i huvudsak så är det svensk mat. Mycket husmanskost till lunch. Vi har alltid något vegetariskt på menyn. Inte nödvändigtvis alltid något rent veganskt om vi ska skilja på det. Men det kan vi alltid ordna om folk önskar. Våran regnbåge med smörsås på grillad citron är riktigt, riktigt god. Det är en bra mötesplats för folk som vill vara ute. Tack vare Solbrännans fantastiska mat, härliga personal och underbara stämning blir det en fantastisk restaurang. Men tack vare deras underbara läge blir det en av de bästa. Ha det gott!